Hej och välkomna. Jag heter Miranda och jobbar på Resursbank. Nu ska jag ta er med in på Resursbank och vår avdelning på Business Support där vi möter våra kunder. Följ med. Sådär, här har vi vår härliga Business Support-avdelning och här är även min arbetsplats. Nu har jag tänkt att vi träffar en av våra chefer. Hallå Mirko. Hej Miranda. Hej. Hej, jag heter Mirko och är en av ansvariga chefer på Business Support. Och det är min uppgift att hålla ihop teamet så fokus hela tiden är på kunden. Det är tryggt att ha dig Mirko i bakgrunden för att han är den som stöttar oss i vardagen så att vi på bästa sätt kan möta kunden, nå våra mål och faktiskt fungera tillsammans. Ja, kundupplevelsen måste alltid vara på topp. Här jobbar vi tillsammans mot tydliga mål. När man sedan möter kunden över telefon och känner att vi håller det vi lovar så får man faktiskt uppleva en vardag som innehåller både spänning och mycket variation. Så vad säger du Miranda? Let's do it! Jajamän, let's do it!